God afton, mitt herrskap, och mycket välkomna till lärdomsstaden Lund, närmare bestämt till Erik Dahlbergsgatan 6, 5 trappor. Ett mycket trivsamt kök. Utanför på dörren står det Sten Broman. Ja, just det, Sten Broman. Det är alltså han som brukar tillhandahålla musikaliska vickningar fram på kvällskanten. Nu ska han få chansen att sprida lite kulinariskt tänkande i etern också. För det sägs att han lär vara intresserad av mat. Ja, jag har varit mycket intresserad av mat redan sedan födelsen. Men jag får säga att jag är särskilt intresserad av att tillaga mat. Och jag har haft många kollegor i musikskrået som har varit minst lika intresserade. Ture Rangström, kommer du kanske ihåg? Ja då. Han var en utmärkt matlagare. Och vi tyckte det var mycket roligt att komponera inte bara musik utan mat också. Så vi hade uppvisningar för varandra i vardera kök när vi var på besök hos varandra. Gösta Nyström, han är en utmärkt komponist av maträtter. Det finns många andra musiker. Jag har alltid varit mycket rolig av det här. Du vill du säga någonting här? Gärna. Eller deltaga i något görande och låtande i köket. Vad säger du om en sultansoppa? Mycket lockande. Sultansoppan, närmare bestämt. Ja, egentligen så kallade jag den från början för sultanens haremssoppa. Den blev sedan spridd i diverse vänkretsar och ganska omtyckt också. Men det fanns en del sådana finare, ädlare damer som inte vågade uttala hela soppans namn utan inskränkte sig till att kalla den för sultansoppa. Så att vi säger sultansoppa väl. I fortsättningen, ja. I fortsättningen säger vi sultansoppa, ja. Men vi ska göra den för ett helt harem eller bara för oss? Ja, jag tycker vi gör den för oss. Men vi kan ju ta med ett harem sedan om du vill, ja. Det finns ju kanske möjligheter. Nåväl, till den saken senare. Du säger att du komponerar förstås en maträtt. Jag fantiserar och kontrapunkterar, så att säga. Om du nu ska tänka dig den här historien så måste du rent praktiskt. Ja, först och främst är det ju mycket viktigt alltså att man har praktiken klar. Det får inte vara amatörer och dilettanter i ett kök, sådana där som sitter och väger och läser i bok, utan det där måste man ha sinne för, det vet du. Jo, men väl hederliga noviser. Ja, givetvis. Du är synnerligen välkommen. Du har ju lärt dig mycket tidigare också. Jag tycker du ska sätta igång nu här och finna. Du förstår att jag har hittat på det här så att om du tar det i den ordning som jag säger nu med ingredienserna, det är 12 stycken ingredienser, så är det hela färdigt när du lägger i det sista. Ja, du säger klart att vi ska börja, men ska vi inte erkänna som det är att vi verkligen har börjat lite tidigare, nämligen med buljongen? Jo, där är en grund, jo, det är nog så riktigt att vi har gjort en buljong. Det är en grund på vanliga ben, men med extrakt till, och det kan jag säga till de som inte har alltid buljong till hands, att det går ju med köttextrakt, särskilt sådant som finns på flaskor. Det är bättre än tärningar naturligtvis. Men det kan gå med tärning. För det kommer sen så fint kött till, så att det är bara det att grunden ska vara en buljong, inte vanligt vatten bara. Jag vet att du inte är mycket för mått och sånt där, men om vi tänker på att det är för 4 personer vi gör det här, hur mycket ska vi ungefär ange i fråga om en kastrull? Ja, låt oss säga 3 liter. 3 liter buljong. Och i grunden på den lägger du, tag nu detta och lägg där i, detta är nämligen en pepparrot. En pepparrot. Ja, nu tror du att det smakar pepparrot, men det gör det faktiskt inte. Utan det smakar någonting helt annat. Det är ganska intressant. Jag har lärt mig detta på landet i Frankrike och Italien. Där man ibland illuderar köttsoppa i enkla familjer på landet. När de inte har tillräckligt med kött så lägger de en pepparrot i. Det smakar icke pepparrot, utan det verkar som en sorts grundförstärkning av köttidén. Nåväl, du ska få stå till svar senare. Ja. Jag ska ta den här moroten. Nej, förlåt, nej, pepparoten. Aldrig morot. Nej. Jag vill inte se en morot i mitt kök. Nej, du ska slippa. Ja. Utan pepparoten. Ja. Och sänk den ner, ja, i buljongen. Jag bara släpp den. Hur länge har buljongen stått och kokat? Ja, den har nu stått i 10 minuter. Men som sagt, vi fortsätter nu och bara lägger i efterhand, så ska du se att det blir ganska färdigt i sin tid.
Ja, där ligger nu den ungefär 15 cm långa pepparroten i den kokande buljongen. Och så ska vi se vad som händer i fortsättningen. Dessförinnan tror jag vi ska tala om lite om utsikten här framför oss på köksbordet. Det är mycket för vitaminer tydligen. Ja, jag vill gärna göra en symfoni av naturens möjligheter själv. Och det är grunden till det hela innan den förnämliga kvintessensen av kött kommer som vi ska peka på sen. Men alltså, du lägger nu i ovanpå detta att du har lagt i pepparoten, så följer du närmast potatis, finhackad. Nu är vi, ska vi räkna att vi är 4 personer. Och då ser vi ungefär 4 medelstora potatis per person ungefär. Jag tycker du kan ta och skära det där. Det ska skäras ungefär som till pyttipanna. Därför att potatissaften och allt det där ska ingå i soppan och ligga i grunden. Alltså det är inte meningen att du bara ska smaka potatisen som sådan, utan den ska ingå i soppan. Vi får skära rakt ner där. Du har varit vänlig nog att skära de allra flesta. Ja. Åt mig så att jag har bara en halv. Ja, så det där skalandet och skärandet, det tar ju alltid lite längre tid. Så jag har gjort i ordning lite, annars så kan det inte gå in på 20 minuter. Men annars så om du räknar in själva skalandet och allting, så tar en soppa för 4 personer, tar ungefär 35-40 minuter att göra. Och när du har lagt i det hela, så det sista du har lagt i, jaha, kolon, då är soppan färdig. Ja, det låter lägger bra. Vi har här potatisen här nu. Du tar den där och lägger i den potatisen där. Mm. Sedan kommer då närmast lök. Vanlig gul lök. Och ska vi säga att vi tar 2 medelstora lökar per person. Nu har vi så små här som du ser, så vi får hacka bara såna här små. Så vi säger väl 3 per person. Det blir alltså 12 då. Det är mycket nyttig grönt som du ser. Mm. Ännu så länge är det utomordentligt. Ja, du har vänligt nog att göra det mesta hantverket själv. Du tycker det är roligt att sitta och arbeta så här? Ja, jag tycker att det är en utomordentlig vila att sitta i köket. Och när jag sitter och skalar potatis, så sitter jag och funderar för mycket. Till och med radioapsodier kan man göra med när man skalar potatis. Ja, nu har vi, ska vi säga, löken finhackad alltså. Och kan lägga i den också. Ja, då tycker du ska ta allt det här då och lägga i. Det blir inte så lite av de där 12 veckorna som du säger. Det är förresten mycket roligt att komponera just i stora kok, alltså, som är ju faktiskt rent symfoniska. Där alla dessa ingredienser alltså måste vara så utspekulerade att de kan, som fransmän säger, gifta sig med varandra. Det är ju alltså kokningen. Det är ju en konst. Vilket ju sällan stekningen är. Man kan ju steka rätt eller fel. Men man kan koka på 1000 olika sätt och göra mycket olika symfonier och kammarmusik i kokning. Ja, det som du vet så... Nej, vi ska kanske först tala om nu fortsättningen av det här och maten på det hela, va? Nu ska du ovanpå potatisen här och ovanpå löken ska du närmast hacka en palsternacka. Det är sötmedlet i den här soppan. Icke sötare än palsternacka får det vara. Så socker är alldeles förbjudet. Socker är absolut förbjudet. Matlagning för övrigt nästan. Ja, fy för katten. Socker och mjöl vill jag icke ha. Man har alltså kött. En palsternacka här. En palsternacka. Som bara skäres i... Ja, i bitar, små bitar ungefär som potatisen innan. Så ja. Mycket bra. Du är en god skärare, säger jag. Jo, man har ju fått en viss teknik med tiden. Det är detta också, du. Låt mig. Nu ska vi se här så att vi får väl ta och repetera det här nästan, för jag tycker det verkar krångligt ändå. Ja, sen är det en vegetabilie till som ska i denna symfoni. Men som du ser så är det inte så förfärligt exklusivt, utan det är ting som vem som helst kan ha hemma. Och vem som helst på landet kan skaffa sådant. Nu kommer vi till purjolöken. Den har jag redan tvättat här som du ser, så det är bara att skära den som bröd på längs alltså. Varsågod. När det gäller purjolök så skiljer man ju gärna på den gröna delen och på den vita. Gör du det också? Ja, jo visst. Den gröna lägger du i först. Den behöver längst tid. Den vita kan vi lägga i så pass sen så att man smakar aromen av den. Alltså i och för sig. Det andra ska ingå i soppan. Antal purjolökar? Ja, vi har här ungefär 5. Det är ganska lagom. 5 av 6.
för 4 personer. Varav de gröna delarna nu kommer först. Först, ja. Och nu får du nog sätta upp elden där, för det har hunnit att avsvalna något. Så ja. Ja. Nu ser jag inte mera grönsaker. Jo då, där du ser persilja, jo, det men det kommer inte för någon stund. Vi ska först ta till köttet. Och detta kött är mycket viktigt att det är väl utvalt. Det är det allra finaste köttet överhuvudtaget kan uppleta. Nu tror folk i allmänhet att vid kokning kan man ha vilken smörja som helst i, för det märks inte. Jag är inte reda på att det heter kokkonst, som du vet. Och man anställer ju en kock i allmänhet, eller en kokerska. Men man anställer ju mera sedan en stek, eller en stekerska. Utan man kan, alltså, som jag har sagt, man kan steka på 2 sätt, nämligen rätt eller fel. Men koka, det fordrar ett alldeles specifikt sinne. Och man ska inte alls lägga i vad som helst i en soppa, utan det ska vara det allra mest exklusiva du kan tänka dig. Vet du vad detta kött är för någonting? Du ser dess vackra röda färg. Vågar jag gissa på en oxe? Ja, kallad ko. En biffko. Som du vet, alltså, finns det ju egentligen inga oxar som man äter, för det finns så få oxar i land, utan det är nästan alltid kor. Men alltså prisvärd kon. Och en mera prisvärd ko kan man väl nästbeligen tänka sig. Se på detta kött, va? Det kan ju ätas rått. Men nu måste du skära bort alla senor och hinnor. Varenda detalj som inte kan smälta i munnen ska väck. För vad som sedan föreligger här i denna komposition, det ska vara sådant att man tar en matsked därav och det inkorporeras i och för sig med glädje. Du säger att det är det absolut finaste man kan få tag på. Vad vill det säga att det är för något? Ja, alltså det är innerfilén. På kon. Du får absolut inte ha ytterfilé eller länd eller bog eller någonting sådant. Det måste vara den allra finaste innerfilén som är dessutom alldeles nyligen uttagen ur djuret, så den får inte ha legat och torkat fast den har sin gråa eller gråblåa hinna där som du nu tar bort. Det är mycket, du är duktig, du har en anlag till det här, att säga. Det är en rätt dyrbar historia där förstås. Ja, det tycker jag inte. Det här, hela det här stycket, för allt i världen, ska vi säga att det har kostat 6 kronor. Och i hur många hektar? Men det är ju i alla fall, ja, det vet jag inte hur många hektar det var, för jag pekade ut biten. Men allt nog, det räcker nu full och väl till oss 4. Och det kunde nog räcka till fler. Ja, nu ska du lägga i detta kött. Och nu ska du se hur det förändrar sig. Alltså i denna vegetabiliska kompott ska nu äntligen lite kött få komma med. Ja, inte så lite som du säger. Nej, och det är alltså... Det är ungefärligen en sådan bit att det skulle motsvara 4 jättetjocka tornedår. Ungefärligen av en 4-5 centimeters höjd vardera. Så det är alltså inte så lite. Men dessa tornedår förekommer nu i hackad form. Ja. Fint skuren form kanske. Och så ska du röra om så att det kommer in i soppan. Förlorar tyvärr sin vackra röda färg, men det hela som komposition ska få på slutet en mycket vacker röd färg igen, som du ska få se. Det är ungefär som med kräfter, eller motsatsen till kräfter. Ja, detta är motsatsen till kräfter, ja. Nu måste du röra om. Kryddorna kommer ju först på slutet, som du vet, för annars kokar man bort kraften av dem. Nu ska du ha lite svagare eld på det där. Det blir rätt tungt att röra här nu, för att vi har ju fått ganska mycket ting. Och kolossalt mycket grönsaker och kött nu. Så. Ja, nu har vi kommit så långt. Då återstår endast kvintessenserna på slutet. Nu ska du att börja med lägga i en stor matsked smör där, osaltat smör. Ja, salt överhuvudtaget. Ja, det är inte mer än vad som behövs i själva buljongen. Där kommer då en dryg matsked smör som vi nu sänker ner i soppan och sedan... Ja, sen lägger du i denna persiljekvist. Förlåt, med de vita delarna utav purjolöken, hör du? Jaha, det är de som vi lägger in här. De är kvar också, ja. Och sedan var det persilja. Sedan var det persilja, ja. Hur mycket då? Ja, denna bukett till exempel. Släng ner som den är. Ja, lägg den ner som den är. Den är redan tvättad. Ja.
Och den ska tagas upp sedan, liksom pepparoten på slutet. Resten ska kunna däremot spisas som det är. Ja, utav detta har du en liten gröt nu, än så länge. Ja, den är ju ganska soppig, får man säga. Men som sagt, nu till kryddorna. Nu ska du till att börja med taga en mycket dryg matsked paprika. Här har du en mycket fin sådan sort. Jag ska få dig en sked. Kan taga den till exempel. Ta i en dryg. Det vill säga en matsked. Ja, en matsked. En dryg matsked paprika. Dessutom ska vara rätt dryga. Och så lägger du i och rör om detta. Ska du få se hur vacker den soppan blir. Nu är det ju nästan en kötträtt som det har blivit nu, som du ser. Där var paprikan, en dryg matsked. Ja, du rör om detta. Ja. Jag undrar om inte du ska ha lite grann till. Vi har så pass stort format på symfonin idag. Så där, det ser bra ut. Nu får du röra om det där ordentligt. Ja, jag lider order och vevar runt här. Sedan ska du ha ett litet öns av vitpeppar. Har du här. Litet öns betyder det i din... Ja, hand. Det betyder en struken, ska vi säga, en struken tesked. Så pass ungefär, ja. Och till detta slutligen en doft av cayennepeppar. Jag tar själv lite mer av det där, men eftersom du är novis nu här så tar vi bara lite av det. Och lite, det betyder bara en knivsudd. En knivsudd, ja. Och omrör detta. Så, ja. Nu ska vi bara egentligen låta detta stå en eller annan minut här. Sen ska du ta upp först pepparrotsgrunden och sedan persiljan. Jaha. Sedan är allt färdigt att sorteras. Ja, under tiden kan jag sitta här och röra runt kanske med sleven. Ja, vi sitter alltid i det här köket. Med tonvikt på att sitta, det tycker jag är ett mycket sympatiskt drag. Ja, jag vill trivas i mitt kök. Jag vill inte stå där och jäkta och göra hastarbete. Jag tycker det är mycket lugnande och mycket angenämt avkortande att sitta i köket och komponera. Och det här har du gjort mycket bra, ser jag. Nu ska vi ta avsmaka det där också. Är det lång inkubationstid på det här? Nej, det är klart redan nu. Jag har inte själv smakat det ännu. Nej, jag tror att jag... Den är brygd. Överlåter åt dig kanske? Nej då. Är du ängslig? Jag lutar därhen, men jag ska väl bara... Ta bara lite av det tunna. Säg att du har den smak på det som du vill ha. Den är mycket variabel. Du kan ta lite mer peppar, lite mindre. Du kan ta mer paprika, du tar mindre. Du kan ta... Alltså, dessa saker är helt personligt variabla. Det är saken att grunden är som den ska vara. Nå. No. Men det kan vi väl fastslå att den är. Den är förträfflig med en förnämlig underton. Ja, det gläder mig att det har blivit så pass. Då går vi väl in och prövar det lite närmare. Lagar du ofta mat? Ja, det gör jag. Alla dagar som jag icke på grund av konserter eller premiärer är tvungen att befinna mig på andra orter och sålunda. Äta på restauranger och dylikt. Och restaurangmat blir man ju fruktansvärt förtvivlad av i längden. Därför är det egentligen det angenämmaste man kan göra det är att komponera så att säga husmanskost på ett delikat sätt. Det är egentligen roligare än det där att sitta och hitta på de mest besynnerliga saker med underliga ingredienser som är mycket svåra att komma över. Jag tycker det är mycket bättre att ta ting som är överkomliga och göra dem så delikata som möjligt. Mm. Man tar vad man har, men gör det så roligt som möjligt. Så du anser att vi ska hänföra sultansoppan till begreppet husmanskost? Ja, det kan den göra. En exklusiv husmanskost skulle jag vilja säga. Vem som helst kan göra det, bara han får tag på det riktiga köttet. Annars så är ju alla de andra ingredienserna mycket lätt att komma över. Och så de rätta proportionerna och det rätta handlaget så har du det. Och med cayennen var ingredienserna dussinet fullt. Och du lovade att den här soppsymfonin skulle vara fullbordad. Jaha, du kan ju smaka på den om du tycker att den är det.
Ja, vågar man det? Hur pass lång inkubationstid är det? Ja, du, inkubationstid. Jag kommer ihåg att under en av mina mångåriga, mycket strapatsrika forskningsfärder i Orienten så kom jag bland annat till en sheik som beklagade sig över åtskilligt i sitt harem. Och då lagade jag denna soppa åt honom. Därav namnet? Därav namnet, därav namnet. Och döm om allas vår förvåning och glädje då han nästa morgon glädjestrålande hängde den gyllene toffelens orden om min hals och utnämnde mig till riksmarskalk av sitt land. För allting hade så att säga genom denna soppa blivit helt, ja, all right, så att säga. Vilket möjligen skulle ge mig mod att taga en stycken sked.